Simon har dansat bakom med riktigt stora artister och han fixat en sjukt fet grej. Ska jag vinna en Grammy? Nej. Jag är helt svettig, jag bara sätta mig ner, äta någonting, jag är hungrig, dricka vatten och bara... Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, jag känner mig fortfarande så confused. Oh my god. Hello. Yo hörni, what's up? Välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allting är bra med er. Den här videon är lite annorlunda än våra vanliga videos. För den här videon utspelar sig nämligen, ska vi se, 100 years ago. Typ 2022. När jag var med alltså, i... Alltså det är fett länge sedan, ja. 2022. Alltså ja, det är 2024 nu. Ja, nu avbröt du mig mitt mening när jag skulle berätta vad det var för video. Jag skulle säga att det här är en video från när jag var med i serien Sugar Babe som finns på SVT. Många av er har sett den, har ni inte sett den så kolla på den. Och det här är en liten behind the scenes video för jag tog med mig kameran såklart när jag åkte till Malmö 2022 och filmade lite. Och det här är vad vi hade. Ja, och ni ville att vi skulle posta den så here it is. Och har ni sett serien? Tycker ni om den? Släng en kommentar nedan. Det vore jättekul att veta vad ni tyckte om serien. Nu ska jag ha sista ordet. Nej du, det är jag som har sista ordet, det vet du. Jag verkligen det vet ni också. Jag serverar den så här och här har ni den. Klipp så, till. Så kolla in den. Men också att se den bara. Hej, hej hörni och välkomna till en... Jag säger att jag inte klarar det här utan Nino. Hej och välkomna till en sprillans ny video. Vad är Nino tänker ni? Då tänker jag, ja han är hemma. Ni får nöja er med mig. Nej men det är faktiskt en liten specialvideo det här. Det är nämligen så att när ni ser detta, då har själva nyheten och allting släppts. Men just nu får jag inte prata om det, men idag är det den 21 oktober 2022 och jag har fått en skådespelarroll. Say what? Jag? Men det är så otroligt kul, jag är så extremt taggad, men idag är första dagen nu och jag ska flyga ner till Malmö för att repa, prova lite kläder, träffa gänget och det kommer repas dans och det kommer repas repliker och jada jada. Och jag är så taggad, men jag är också skitnervös. Jag har två sidor av mig. Den ena sidan är att jag vet att jag kan detta. Jag känner i magen att men det här är så bra. Direkt när de ringde och frågade och jag fick göra casting och allting så visste jag såhär. Ja, jag har en bra magkänsla. För att jag kommer göra den här rollen. Rollen ligger ganska nära mig själv. Jag kommer vara en danslärare i serien. Den är Sugar Babe så ni undrar vilken serie det är. Hoppas ni kollar på den. Och jag kände liksom, regissören var liksom, jag kände direkt att ja men det här är något jag kommer klara av. Så jag gick in med superstarkt självförtroende också i det här. Men sen när jag väl kommer liksom till det praktiska, nu när vi ska liksom åka iväg och då kommer den här prestationsångesten i mig. Alltså det är såhär, men gud, vad förväntas av mig? Jag har gjort 1000 dansjobb i mitt liv och jag vet exakt vad som förväntas av mig som dansare eller koreograf. Men vad förväntas av mig i det här läget? Det här är en helt ny värld för mig, typ. Och jag känner mig så liten, jag känner mig som ny på jobbet. Det är jag ju, men ni fattar. Så liksom... In my comfort zone, but it's also outside my comfort zone. Så jag är så mixade känslorna, men jag har fortfarande kvar den här starka känslan i magen att jag kommer göra det här väldigt bra. Jag kommer ha väldigt kul, men jag är också... Eftersom det är så nytt. Jag har aldrig gjort det här innan. Liksom, vad förväntas av mig? Egentligen, sanningen är att det är jag själv som förväntar mig det här. För jag lider av extrem prestationsångest. Så det är inte ens någonting att skoja om. För det är ett problem jag har haft i 30 år. Jag har väldigt hög krav på mig själv. Jag har väldigt hög press på mig själv. Och det är både till min fördel och min nackdel. Det är till min fördel för att jag tar mig igenom saker. Och jag pushar mig själv att göra saker. Så liksom, vad säger jag? Det gör att jag kan göra väldigt bra saker. Men det är också mest... jobbigt för mig själv för att jag lever i en massa tankar och ångest i del med prestationsångesten liksom. Så det är verkligen till min för- och nackdel. Jag vet inte om jag ska säga att det är min superkraft eller om det är min svaghet. Anyways, det ska bli väldigt kul. Vi kommer flyga ner till Malmö idag som sagt. Jag kommer vara där en hel dag klockan 9 nu på morgonen. Jag ska parkera bilen och sen drar vi. Det här är så sjukt. Ska jag vinna en Grammy? Nej. Jag har äntligen landat i Malmö. Det tar typ en timme att flyga hit så. Och jag kände direkt när jag kom hit att bara, gud vad jag kan Malmö nu. Alltså jag har varit här så mycket. Jag tror typ jag kan staden utan till. Och innan jag ska till SVT-huset
så har jag blivit avslutad här på Stortorget. Och jag skulle ta upp någonting att käka. Så jag ska käka lunch någonstans. Och just det, jag måste berätta, det sjukaste hände på planet när vi skulle landa. Jag fick någon så här, som ni såg, när jag slängde in mitt öga bara balla ut över ögat och pannan. Det känns som att mina blodkärl här uppe skulle bara sprängas. Och jag satt och bara, jag kunde inte blinka, jag kunde typ inte andas. Hela vänstra ansiktet, alltså halva bara balla ur. Anyways, lunch. Här sitter jag och matchar med inredningen. Men hörni, vart ska jag börja? Jag har inte kunnat filma så mycket, jag har typ försökt filma småsnuttar överallt, visa vad jag gör. Men jag har inte kunnat prata så mycket för jag har varit superbusy sen jag landade, vilket har varit skitkul. Jag blev hämtad av taxin, åkte till stan, käkade lunch på Joe and the Juice, alltid en tunakado. Gick till SVT, hade kostym, ja, vi testade kläder till min karaktär. Sen hade vi rep. Manus och sen hade vi åkt vidare taxi till dansstudion och hade rep där, så ni fattar. Och sen nu kom jag till kritan då. Åkte jag taxi till Malmö flygplats och tänkte bara, vilken dag, det har varit fullt rulle. Jag är helt svettig, jag vill bara sätta mig ner, äta någonting, jag är hungrig, dricka vatten och bara efter den här dagen liksom. Köp mig en wrap. Så får jag ett sms om att mitt flyg är inställt. Ja, just det, jag glömde att jag har väldigt mycket otur när jag reser. Ni som har följt mig länge, ni vet vad jag har varit med om. Och jag fick ingen information, det fanns ingen att fråga, det fanns ingen att ringa för de hade stängt. Jag frågade folk på flygplatsen, ingen visste någonting. Det står fortfarande att man kan, att flyget ska gå, men jag har fått en ny biljett till imorgon bitti. 10:e personen jag pratade med, han bara, ja, jag fixade. Han sa att det var inställt, han bekräftade det. Han fixade så jag fick bo här på Sturup Airport Hotel, tror jag det heter. Jag har ingen tandborste, jag har ingen sminkborttagning och jag har ju vattenfast smink. Jag har svettiga kläder på mig, jag har andra kläder med mig. Men jag har inga underkläder eller strumpor och sånt där. Jag kan ju duscha i alla fall och de sa att jag får äta en gratis måltid här. Men nu har jag redan ätit min wrap som jag betalade. Så jag funderar på att gå och äta igen bara för att det är gratis. Jag har duschat, tagit på mig andra kläder. Sminket får vara på i natt. Ja, inte vackert. Men det får gå. Hoppas somna tidigt så hörs vi imorgon. Ha det så bra. God morgon. Klockan är 6 på morgonen. Och jag tänkte gå upp. Eller jag tänkte gå upp. Jag är tvungen. Flyget går om 2 timmar. Så jag tänker att jag går ner. Kollar frukosten. Tar en macka typ och en kopp kaffe. Ja. Och sen drar vi hem. Helt enkelt. När jag vaknar på helt svart under ögonen för sminket då. Det är så äckligt att sova i. Framförallt mascara och sånt. Det känns som att jag har brytit alla fransar. Äckligt. Men jag hittade lite BB stick som jag kunde lägga under. Jag kunde dölja så det var helt svart. Så det är hemskt. Vi går ner och kollar frukosten. Okej, jag hade käkat frukost. Den var väl helt okej. Kaffet var inte det bästa jag druckit i mitt liv. Det var som förväntat. Jag blev så extremt snorig när jag är på hotell. Alltså det är bara för att jag misstänker att det är för att jag är allergisk mot damm och kvalster. Och det blir väl antagligen mer av det när jag är på hotell. Men nu var det gjort. Åt frukost typ ensam. Det var stelt. Helt ovärt. Men jag köper en kaffe sen på ett pressbyrå och så ses vi i Stockholm. Vilken resa alltså. Vad hände? Snabbspola liksom. Wow. Jag satt nyss i den här bilen och bara, jag ska till Malmö. Jag är taggad. Nu bara förstörd. Vad hände? Oj, så snorig. Jag är tillbaka i Stockholm. Och jag sitter i min bil. Jag vet inte om vi pratade så mycket igår om hur det faktiskt gick. Jag var mest bara uppgiven. Det gick jättebra. Jag hade jättekul. Fick lära massa nya saker. Vet vad jag ska öva på tills inspelningen är. Träffade de andra tjejerna och känns jättebra. Och koreografen och regissören känns jättebra. Jag är skittaggad på detta och jättetacksam att jag får utmanas av proffs i den här, på den här scenen och inte på dansscenen liksom. Jag vet inte, det är läskigt att tänka så. Vi börjar med det här. Vi gör vårt bästa. Och jag är så nervös. Fast ändå inte. Vet ni vad? Det var bara rep den här gången. Nästa gång vi ses är det inspelningsdags. Så tills dess ska jag repa. Och repa. Och repa. Och repa. Och så kunde replikerna perfekt. Och alla danssteg perfekt. Och allting annat perfekt. Jag har en vecka på mig. Så jag tänker att vi ses då. Nu ska den här kvinnan hem och duscha. Och bara, borsta tänderna. Hi. Ta ut rörelserna. Fullt ut. Hur känner ni varandra egentligen? Alltså, är ni ihop? Nej, inte nu.
Men vi har faktiskt varit. Det var länge sedan. Något sånt där. Du, det är inte ovanligt att tjejer faller för Simon. Alltså, jag har inte kunnat filma någonting idag. För jag flög från Stockholm klockan 7. Jag blev hämtad av taxin liksom 5:30. Och sen åkte jag och sen kastades jag rakt in i första scenen. Så jag hann liksom inte fixa någon smink eller någonting. Det bara boom. Och sen har jag kört tills nu. Nu är klockan 7 typ. Jag är helt slut. Jag har haft jättekul. Alltså jättekul. Och det har gått bra tror jag. I alla fall. Jag har i alla fall haft kul och lärt mig otroligt mycket. Och alla jobbar med så grymma på sitt jobb. Så man lär sig väldigt mycket av varandra. Men nu är i alla fall på hotellet. Har fått ett bra hotell. Och jag har... Hon frågade vilket rum jag ville ha. Jag bara, men det spelar typ ingen roll. Men har du badkar? Hon bara, ja. Och då fick jag dubbelsäng, tredje våningen. Det är helt tyst utanför. Och sen här då, lights please. Fick jag ett badkar. Alltså, jag vill bara lägga mig i badkaret. Eller först ska jag fixa mat. Vad ska jag? Ska fixa käk. Kanske gå och bika, köpa något gott. Och sen ska jag bara lägga mig här. Och lyssna på musik och bara vara. Alltså jag har typ aldrig gjort det i mitt liv. I don't know. Så kul. Ja, jag är ledsen att jag inte kunde filma så mycket idag, men hoppas ni förstår varför. Alltså jag kommer ha det så bra här ikväll. Och den här veckan är så sjuk, för när ni ser den här videon, jag vet inte när det blir, men den här är just idag är det den 2 oktober 2022. Det är en onsdag och på fredag ska jag och Nino uppträda på Idol. Och vi repar i måndag, så vi har liksom bara haft en dag på oss att förbereda. Och ja. Men jag är ju här i Malmö. Men jag var i Stockholm igår. Så vi repade igår med dansare. Men de har repat på scener och på Idol. Jag har inte kunnat vara där. Så jag ska stå i tv på fredag. Men just nu håller jag på med en tv-inspelning. Eller en serieinspelning. Så jag har lite mycket nu. Sovit som en stock. Alltså jag gör inte det när jag sover ensam. Men jag sovit som en stock. Men jag vaknade upp med världens huvudvärk. Och det kommer från min nacke. Jag har liksom problem med nacke. Och det bara dunkar. Så pray to God att frukost hjälper. Sminket är på, nu måste jag checka frukost, sen måste vi dra. Den kommer. Köttbullar och bara... Vloggar du? Vad sa du? Vloggar du? Alltid. Vad händer? Oh my god! Hello! Jag filmar allting. Och Sara, vad sa du? Jag har filmat allting, jag har inte ens pratat, jag har bara filmat allt. Ja. Vad kul att ha. Ja. Who knows? Vet du, ja. Vi kör igen? Vi kör... När vi kör? Ja. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Mm. Vet du när vi kör? Mm. Det är så mycket drama. 6, 7, 8. Simon har dansat bakom med riktigt stora artister och han fixar en sjukt fet grej. Två av er kommer få åka på ett showcase i LA och dansa med några av världens bästa dansare. Och det enda vinnarna behöver betala för, det är flygresan. 4 000 typ. Det är så mycket mer än vad han sa. Vet du vad sugardating är? Det är typ när gamla gubbar träffar yngre tjejer, eller? Man kan spela äter, reser och få betalt. Och ha sex. Nej, inte vi såklart. Vi ska blåsa dem. Du ser verkligen snygg ut. Vi kan resa någonstans om du vill. Vi borde polisanmäla. Då kommer våra föräldrar få veta. Alltså, de kommer döda mig. Hon har bilder och videon. Den kommer säkert ligga ute nu. Som vi sa i början, har ni inte sett den så in och kolla på den. Och har ni sett den, lämna gärna en kommentar om vad ni tyckte och så vidare. Har du sett den? Jag har sett den. Jag till och med, jag vet inte om du la med det, men jag var ju till och med när du skulle säga provläsa inför och få rollen. Nej, det har jag inte lagt med i den här videon. Long story short, när det var casting jag skulle göra en sån här self-tape. Jag skulle liksom läsa en bit av manuset och jag var ju tvungen att ha någon att spela mot hemma. Men jag tyckte det var för jobbigt att spela mot Nino, så han fick sitta inne på toaletten och läsa mot replikerna och jag fick filma min self-tape. Så du var med i processen och efter det fick jag jobbet, så uppenbarligen var det väl okej då? Ja. Jag är väldigt stolt över dig. För jag vet att det här var någonting helt nytt, någonting ganska läskigt. Ja. Och du var tveksam. Ja. 100 var du inte. Nej, du men, göra. Men det var väldigt, väldigt roligt att vara med och jag lärde mig så otroligt mycket och alla som jobbade med produktionen var så grymma. Så tack så jättemycket för att jag fick vara med och jag skulle jättegärna kunna tänka mig att göra det igen. Jag är stolt över dig. Vi kan skådespela tillsammans. Ta med oss i en film. Eller inte. Vi har ju skådespelat tillsammans en gång i en kortfilm på YouTube. På Janna och Markus kanal. Ja, det är sant. Då var du mitt ex. Det heter Psycho X. Det var kul. Vi länkar den här nere också när vi vill kika in den. Anyways,
Tack för att ni kollar. Prenumerera, likea, ge en kommentar. Och glöm inte att ni är grymma precis som ni är. Ja, men du skulle ha sista ordet. Nej, men jag tänkte att du ska få R och säga R i alla fall. R. Ha det bra, vi ses. Ha det gött. Hej.